Växer för lågt. Okej. In. Så ja. Tvär in. Så lägg på gas. Inte så mycket. Så ja. Känn på. Och så drifta ut och gasa. Bra. Nu när du tar det lite lugnare nu. Ja. När du känner bilen över krönet. Ja. På raka det här. Här. I. Här nu när så. Ja. Här ska du bromsa. Okej. För då är bilen på väg ner i alla fall. Då behöver du bara bromsa hälften av tiden mot vad du behöver bromsa annars. Ja, okej. Bra, det provar vi nästa varv. Ja. Så ja, och så in. Jobba in i kurvsen där. Bra. Just bra. Det. Bra. Så bromsar vi linjen nu. Så, och här går du på gas. Lugn. Så ja, och så upp gas. Och så driftar du ut så. Så. Bra. Och så fyran. Femman. Och så in. Broms. Nej, femman. Femman. Och så driftar du. Gas. Du kör mycket fortare om du håller femman hela vägen. Men du kan inte ha full gas. Under okay. Bron. Utan du får ju ligga och lätta lite. Bra. Bra, så ja. Snyggt. Bra. Och så in där. Ja. Och så känn efter nu när bilen lättar. Ja. Och så när den har... Så ja, bra. Bra. Släpper jag den här röda här? Ja, okej. Jag såg inte. Nej. Jag vet att han är snabb. Jättebra, koll. Jag vet att han är snabbare än lega bakom. Ja, men då är det bara släppa. Det är jättebra. Ja, precis. Jag såg han inte den. Nej. Du har bakom den nu. Så på gas på nu. Lugn och fin. Och så gasa på. Så jag så på. Så ja. Snyggt. Låt de här gå förbi nu. Så, vik in. Så lägger du på lite broms. Så driftar vi på. Och så gas. Så ja. Bra. Och så trean.
snyggt. Så ska du ta den. Bra. Bra. Så ja, snyggt. Så in. Ja, jag är en GT4 i Örsta. Ja, men nu håller du spåret här. Ja. Här går det inte att köra om, vet du. Nej, jag kan inte köra om här. Det går aldrig. Det får han inte göra bara. Kampa in den så är det bara att ge. Så ja, bra. Bra, snyggt. Bra. Släpp förbi han. Helvete. Vi är galna då. Till. Det kommer ja, till. Ja, bra. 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 Oj. Jävlar, det där var mellangas. Dåligt. Ja, det var dåligt. Förra gången så var det sån, ja, det... bilen blev så, vad heter det? Ja, det är svårt. Bra. Däckerna skriker för att du är i luften, vet du. Ja, okay. Det är ingen fara. Samma hastighet och spår och allting som han gör, så hamnar man i samma situation. Helvete vad fort det där gick.
vinterbroms. Nej då. Jag är för sen på kopplingen. Du måste koppla upp snabbare. Ja, jag är lite osäker på var jag ska få i trean där. Eller få i växeln. Liksom, jag är lite osäker. Jag kan gå in i depån. Ja. Det är lugnt, det är bra. Oh, Jesus Christ. Du lärde dig. Säg rätt kommando. Tack. Du lyssnade på instruktionerna där. Det var jättebra kört. Okej, tack. Oh, ska parkera efter. Du får göra som du vill om du kör vidare. Nej, jag måste få lugna ner mig lite. Kör framför. Det är lite trångt.